Likformiga månghörningar, det är jag som är lik Agriam. Ska gå igenom den här nu då, avsnittet. Det handlar om likformighet egentligen. Men vi ska begränsa oss egentligen i trianglar och fyrhörningar då. Det här är matematik 5000, matte 2b och matte 2b civux i kapitel 3. Ska vi titta. Här i er bok så har de skrivit så här. Likformiga månghörningar. Då har vi här figurerna där. Om jag kan kanske kan ta figurerna. Här är definitionen. I likformiga månghörningar är motsvarande vinklar lika stora. Så det betyder att den måste vara lika med den och måste vara lika med den. Det spelar ingen roll hur de har ordnat, så måste vara dessa är lika. Och även den här. Om ni har fyrhörningar, ni måste ha tre som är likadana. Därför den fjärde har inte så stor betydelse. Och i likformiga månghörningar är förhållandet mellan motsvarande sidor är lika. Så om jag ska jämföra den här sidan och den där sidan. Deras förhållande måste vara samma som den här sidan och den här sidan. Så om jag kallar den här 2, 4. Och den här, deras förhållande är 2 gånger är 1,5. Så om den här 3, det måste vara den här 6. Så att den funkar som de har sagt. Någonting som inte stämmer på min. Okej. Ska vi gå vidare? Likformiga trianglar. Det räcker att två är lika. Så den här och den där är lika. Och den här vinkeln och den här vinkeln är lika. Så när de är lika, de motsvarande vinklarna, så även förhållande mellan dem, till exempel B dividerat med E är lika med A dividerat med D är lika med C dividerat med F. I er bok kanske det är en annan ordning. Det går bra också så här. F dividerat med C eller likadant med D dividerat med B är lika med A ska det vara. A är likadant med E dividerat med B. Den som är viktigt om ni har börjat med liten, här är det liten dividerat med stor. Här är stor. Är lika med den här måste vara också liten. Den här. Man börjar med liten igen och den är stor igen. Liten, stor. Men om ni börjar från stor, den där är stor, liten. Stor, liten. Hoppas jag att jag har gjort det. Stor, liten. Inte växla mellan figurerna som många av mina elever har. Börjat göra så. Okej. Ska vi titta några exempel kanske. Det här beräknar längden av den x-markerade sidan. I figuren har lika stora vinklar, samma färg. Så det betyder vi har, jag måste ha en penna. Så den här är likadana. Och den där är likadana. Två vinklar är lika stora. Det betyder att de är likformiga. Det vill säga deras förhållande mellan deras sidor är likadant. Så om den här är x dividerat med den liten där, 12, är lika med. Det ska vara 24 och 16. Jag har börjat med den större så, och 16. Så har jag. Om jag multiplicerar till båda, 12, 12,
så har jag x är lika med, den här blir 1. Så om jag förkortar den med 4 så har jag, dividerar med den med 4 så har jag 3 där. Och jag har, jättetråkigt att jag kan inte skriva, jag kan inte ens skriva 3. Det är någonting som har hänt med min. Och den här är 4. Så har jag 4, 24 dividerat med 4 är 6 gånger 3 är 18. Så ska vara x är 18. Om det är centimeter, så centimeter. Vi ska göra en gång till. Okej? X dividerat med 12 är lika med 24 sextondelar. Så om jag multiplicerar det med 12, båda. Hoppas jag att det blir bättre med det här nu. Med min penna. Så har jag den här 24. Den här 12 kan jag skriva med 24 multiplicerat med 4 gånger 3. Dividerat med 16 är 4 gånger 4. Så den där, de tar varandra. Och även 64, 24 kan jag skriva 6 gånger 4. Så de tar varandra. Så har jag bara x är lika med 18 centimeter. Vill ni inte göra på det här sättet, så ni måste räkna först den där. Produkten på dem. Dividerat med 16 då. Så får ni exakt samma. Jag tar några exempel till. En till kanske sista. Den här är lite svårare därför de är i samma figur, två figurer i en och samma, om man säger så. Rättvinklig, alltså triangel är ABC, så jag gör så här. Jag ritar dem en gång till. Så A, B, C, de ska vara rättvinkliga. Och det här är 6,0. Det här är centimeter, så skriver vi centimeter sen. Och den här vet vi inte, BC vet vi inte. Men här, AC vet vi, det är 9. 9,0. Centimeter. Och vad heter den då? Och det finns en annan likadant där. Mindre. Som är, det här är D. Den här är E. Och det är fortfarande C. De är likformiga därför att den här och den där är likadana. Och den där A och D är likadana. Och EC vet vi inte. Men DC vet vi. Där är 5,0. Och DE, det är X. Jag skulle räkna DE, det är X. Som ni ser nu. Om ni uppfattar inte den här, det är jättesvårt att se. Om man bara tittar på den här figuren. Den här figuren som vi har, den här. Det är lite svårt att se. Men om man sätter isär dem, plockar isär dem, så blir de två figurer, så det är lättare att se. Så har vi x dividerat med 6,0, alltså den här sida och den där sida är lika, deras förhållande är lika stora som jag började med den lilla figuren, så jag måste börja med lilla figuren också. 5,0 dividerat med 9. Multiplicerar vi båda med 6,0. 6,0. Så har vi x är lika med. Den här blir 1. Så har vi 5 gånger. 5,0, förlåt. Gånger. 6 kan vi skriva som 2 gånger 3,0. Dividerat med 3,0. Det blir svaret 3,0. Så den här, de tar varandra. Så har vi x är lika med 5 gånger 2 är 10,0. Dividerar med 3.
centimeter. Men jag tror de vill att vi ska skriva den i en decimal, därför de har komma noll där. Så det ska vara ungefär, x är ungefär 3,3 centimeter.